För oss, Max Olander, Vasaloppet. Tack för det, Rösker. Ja, innan jag börjar berätta lite grann om det här med barnens Vasalopp som företeelse, så vill jag säga ett stort tack till Rösker. Stort tack till hela Stockholmsorganisationen, så är vi för andra året i rad och varit här och genomfört barnens Vasalopp. Barnens Vasalopp har funnits i 18 år. Och igår när jag var här och tittade på prisutdelningen, eller nummerlappsutdelningen ska jag säga, igår kväll, så var det idel guldmedaljörer och silvermedaljörer och bronsmedaljörer som stod ganska precis här där vi står. Och det var helt fantastiskt och magiskt att tänka tillbaka på de här alla tv-stunderna som vi fick framför soffan i samband med motivationer. 6 timmar tidigare, alltså mellan klockan 12 och klockan 14.30, då var det lite drygt 140 barn som fick sitt första guldmedalj. Det var ännu fler segrare än vad det var här i Kärsby.